flashing in her phone. We are back in business. Idag är Puma med oss. Trevligt, trevligt. Så idag, nu ska vi se vad vi ska göra idag. Eller rättare sagt den här episoden. Perk 2 Hardened. Vi ska skjuta genom ett objektiv, eller vad man ska kalla det, genom en vägg. Två gånger. Och vi ska skjuta genom en vägg och få en sprängladdning, eller vad man ska kalla det. Och sen, ja, samma sak här. 50 kills genom att skjuta genom en vägg. Ska vi döda någon? Så kolla mina klasser lite snabbt. Vi ska se M16. Där har den en hacker, det blir perfekt. Och sen ska vi se killstreaks. Vi ska få 11 spyplane till. Vi ska få 18 kills när vi har en counter spyplane i luften. Och vi ska ha Blackbird. Vi ska få 12 stycken med Blackbird upp i luften. Så det skulle vara helt klockrent om vi skulle kunna få allihopa, alla dem. Så därför byter vi här då. Spyplane, counter spyplane och Blackbird denna matchen. Och vi ska köra lite, för man hade lite kontrakt som skulle göras klart på domination. Men idag var det inte så många dominationskontrakt, men vi har denna. Vinner match, alltså har högst, mest poäng och högst kills i en team deathmatch. Men det får vi ta någon annan gång. Men vi kan köpa den så länge, för vi får 2800 pengar i kronor, säger vi. Och 2800 XP. Och sen hade vi en till här. Jo, 10 kills utan att dö. Och om vi då får Blackbird så har vi 8 rad, så det borde, och så dödar vi 2 till så får vi den. Så vi köper den också. Så ja, det är bara att börja. Ja, vi kör en domination. Yes. Bro. Ja. Haha, cracket kan man. Jag ska kolla lobbyn först. Ja, mjuta de som är i också. Sitter han längst upp? Han vann ju förra, eller? Eller bara, ja, han har rätt bra. Han längst, det är ju 2 i KD. Han är helt värdelös på att spela lag i alla fall. Så alltså, en dålig win-loss, han kommer i vårt lag, va? Ja, det är då. Ska vi vinna? Ja. Har du med en ny bana, varför det? Crisis. Lite, lite stor. Hej, han livade, eller? Han som var bra. Men nej, han är längst upp. Oops. Hoppas han kommer i vårt lag. Ja. Jag vet inte, han, du ser ju bra han var, han som är i samma precis som mig. Ah, shit. Det här är vi lite jobbigt kanske. Ja. Ja. Ja, så den här matchen ska vi fixa lite Hardened Pro, ska vi, eller Hardened måste vi fixa lite perks. Sen var det, vi ska få Blackbird, Country UV, vi ska klara ett kontrakt och få 10 kills. Hallå? Ja, yes, mamma. Jaha. Ja. Nu ska vi se. Har du kommit in? Jajamän. Ja, nu har du kommit in, eller? Nej. Har du inte kommit in? Nu kommer du in. Jo, nu. Ja, precis, den banan. Med banan börja. Tar vi denna. Springer vi in i mitten. Oj, det var en misslyckande. Här är första blodet. Ah, shit. Första blodet. Jag fick en, men sen dog jag. Ska vi gå för B-flaggen här? Let's go for B-flagg. Jag kan komma och assistera. Se om jag tar honom själv, om inte någon kommer mitt. Kolla höger, kolla höger. Var är de nu då? De är vi av. Då vänder vi på oss. Ja, vänder vi på skutan. Fick de en spyplane? Boom. Nej, ingen. Fick vi en. Håller du koll där, Jakob? Där var en. Jag vet, du är där. Ja, jag såg dig. Ja då.
Litar jag inte på de här spelarna. Jävlar, vad fan. Har alla deras lag Ghost? Ah, han hade Ghost. Ja, men nu har vi en counter spy play. Så nu vet de inte riktigt var vi är när vi skjuter. Förhoppningsvis. Bra. Vi ska se. Ja, han springer in nu. Se om han kommer där. Där kommer han. Fick vi han. Ah, han är där med Ghost. Han är inte höger vid B-flaggan, Rob. Ja. Så det är super. Ah, men shit, han var där. En till med Ghost. Ja, Ghost Pro, vet du. Fan, tog han vägen? Där var en. Ja då. Jära. Nu vet jag inte var de är dock. Okay. I don't know where they are. Ja men, nej, nej, nej. Ah, det är så slarvigt att springa in i skotten. Han är där uppe. Ah, shit, jag dog. Tycker lagen är lite ojämna. Tar de ser nu? Ja. Ja, det är mycket bättre än det. Ja. Ja, det hade jag tänkt. Hallå. Fick vi han på C-flaggan? Fick vi in? Nej, ni gick inte långt. Ja, men... alltså, de är så tråkiga! Åh! Oh! De här med Ghost Silence. Vi tar här då. Vi har... hela våra månader. Dö! Ja, men de är på C-flaggan. En jävla massa. Jajamän. Fick en headshot. Komsi, komsi. Ja, jag vet hur det är nu. Ja, men herregud! Oh, de här ghostarna. Seriöst. Säg. Ja, men shit. Han är level 15 alltså. Kolla där. Nej, så att han kappade den. Ja, men kolla, det går inte döda han. Vi måste nog ta B. Ja, jag försöker bara döda han eller i precis 15 så att han får sina killstreak. Hitta! Alltså! Jag vill se den här. Jag måste döda han. Det är han som dödade dig. Han ligger där inne och kampar. Ja, det var den som satt in på B-flaggan. Men alltså! Det går inte att döda den snubben, helt seriöst. Ja, nu fick han, varför det? Fick han säkert en massa killstreak. Säkert en shoppigan eller någonting. Förhoppningsvis inte, men man vet ju aldrig. Ja, men herregud. Hela deras lag har silencer. Ja, det är de Ghost har lagt ner det. Men, ja, det kommer inte mest här. Ja då. Okej, vi försöker gå här på insidan. Så försöker vi, för nu blir vi sju. Spåntrappan. Ja, nej, här nere. Jag sätter en claim här. Ja, men alltså... Åh, lalalalalala. Rolling Thunder fick han, vet du. Ja, vi kommer ju dö så jävla hårt. Ja, jag är inne. Ja, han missade mig. Jag har fått C-flaggan då. Ja, men... Ja, men... Det här såg ju rätt hårt. Ja, faktiskt. De i vårt lag, jag vet inte, de i vårt lag har inte fått en enda UAV. De... Det är typ två stycken som håller på att trycka det här... Det fram. Sen de andra deras lag, de ligger längst bak i sin flagga. Bara uppe i tornet typ. Åh, den är i den. Nej, nu får vi nog... Men det är ju... Varför inte syssla här? Alltså, sådär, de, ja. De är ju här bak. De försöker ju inte ens.
Ja, han stackar mig. Han stackar mig. Ja, vi fick i alla fall hardned. Hardned. Nej, vad nära. Ja, de spontrappar oss ganska hårt. Kasta upp igen. Ja, jag går runt bakom C nu. Jag vet att det är en sniper jag ska ta. Ja, gör så. Jajamensan. Får se om vi kan ta upp. Vi kan plocka upp en UAV eller någonstans. Vad är de? Är de vid dig eller? Nu tar de av. Nej, det är de inte. När du säger det, vi ser en. Så, nu lyckas jag flippa deras bomb. Så, nu är de från... Nu är de borta vid A typ. Hallå. Ja, han är där nere. Han är där nere, eller är det en decoy? Vad fan är det? Kan inte spipa den där. Ah, oh, shit. Jag vet, det är en till där nere. Ta dem av, tror jag. Det är rätt bra. Så, nu fick jag en. Men snälla dö. Jo då, nu plockar vi upp den. Ohoho, vad nära då. That was pretty close. Oh shit. Det var... Oh, what? Oh, what? Kom. Nej, men... Oh, va? Va? Åh, nej. Aldrig i livet att det där hände. Håll din lilla kampare. Yes, jag fick han. Gött. Så ser vi kan försöka få en... Lite UAV så... Eller Kanter UAV i alla fall. Så vi kan få lite... Lite... Oh shit. Han dog. Oh shit. Är den uppe? Eller är den nere? Ah, spring för livet. Run for my life. Nej men alltså. Det går ju inte. Nej. Ingenting går idag. Eller den här matchen i alla fall. La, la, la. Ska jag ta C? Ah shit. Där uppe en. Ja, jag kan få avflaggen. Eller, då fick han. Eller så. Jag ser. Tror de spanar på C nu eller runt om. Eller de börjar nog vid A-flaggen fortfarande. Vi fick han. Tyvärr har inte fått någon Blackbird än. Men lite kantig UAV har vi fått. Ja, fick vi en UAV. Fick vi 5000 poäng till. Ah, nära. Fick vi en kantig spyplane. Åh, oh, matchen slut. Ja, vi fick... Fick du Blackbird eller? Nej, jag kör bara med... Hörde alla det där? Woo! Level 32. Oj, vi fick ihop en jäkla massa poäng den här matchen. Redigt. FN Fall fick vi. Och vi fick ihop hela 16 000 XP, det var rätt bra. Ha! Vät en liten applåd där. Han är level 50, han fick mig 8 gånger, jag dör inte han en enda gång. Ja. Ja, det är ganska bra. Fick vi FN4. Vi får kolla igenom vad vi fick nästa gång. Ha det bra. Hej.